för tips från coachen med Sissela Kyle? Den så kallade pälstoffsmössan är vinterns stora modesnackis. Den ser ut så här. Och den har blivit väldigt omdiskuterad. Och det är just den här pälstoffsen som har gjort den till föremål för debatt. För blårävarna som den lilla bollen kommer ifrån, de föds upp under mycket vidriga förhållanden. Och Sissela, vad tycker du om det här egentligen? Ja, alltså... Det är dashit, helt enkelt. Det är dashit. Sen är det klart det är synd om bävern. Det är ju tough shit för dem. Så är det naturligtvis. Det är en blå räv. Den också. Absolut. Faktiskt hela vargstammen tycker jag känns är väldigt rävar hårt utsatt. Men du skulle kunna köpa en sån här själv, eller? Hörru du, jag ska aldrig köpa en sån här. Vad jag gör det är så att jag ställer mig i gryningen och jag ser den där jävla besten komma tassande. Och då vet jag, ser dräggare som faller ner i snön. Och då förstår du Per Pöjk, då är det inte till att darra på bössan. Utan då jädra, då laddar jag, förstår du. Jag spänner varenda fiber i hela Norrskens flamman. Jag står där så beredd, vet jag, bara tittar stint in i ögonen på den där jäveln. Och jag tänker, nu du ska du bli mössa av, förstår du. Och så tar jag upp hela muskeldöndret, vet du, och då jädrar, då fryser det som till is, vet, och dräggar det bara, faller ner på snön. Och när jag står där, kan Anton Jakobsson komma till, din mamma väntar i receptionen. Så bara sikta lite noga, tror du inte den där jävla varghelveter som har förklätt sig till någon slags smygräv, någon bögfasoner som han håller på att fjanta sig med, några extra päls och grejer. Tåget som skulle gå till Hallsberg, Skövde och Göteborg 18.23 är inställt. En sådan iskyla som fryser in i märgen. Eller nej. Men vad ska vi göra åt det här djurplågeriet då? Ja du, jag ska säga dig att den här mössan, den är värd varenda liten revunge som har fått sätta livet i. Oj. Något så rasande sätt har jag aldrig sett, och tro mig rätt, det här blir vårens fluga. Jag ska se om inte den här killen, nej men, har ni sett? Grav på trissor, tira kisna på den ny vinerluva på skallen. Ja. Jag känner mig som en helt ny människa. Ja då. Vi ska jag tala om det, att den där luvan, det är något för Gunsten Junker att dra ner för öronen när det blir lite bitterkallt. Så kan det vara. Jag ska prata med direktören, men kan få flera. Ja, nu var det väldigt positiva tongångar. Och det ska man ha. Det är faktiskt en väldigt trevlig. Men om du tittar här inne så kan du se de allra märkligaste små djur. Akta för den där jävla mössan. Alltså, den är bara fullsmetad av all möjlig... Den är helt ny, vi har precis köpt den här mössan. Det är... Men du kan... Sitt, titta här, jag sitter så här, vad söt jag är. Oh. Men alltså, gud vad gulligt. Och så bara, så går man upp. Men hjälp, hur söt det är. Ja. Gud, jag bara känner sig med hjärtat bara slå. Är det jag som är så otroligt gullig? Ja, det är... Jaha. Jag vill vara med mig. Jag älskar kvar. Mig. Fast jag känner samtidigt att man kan inte hålla på och tjata om sig själv hela tiden. Jag vill inte ha mig. Ta mig. Vem som helst bara ta. Jag vill inte ha mig. Varsågod, kom och hämta, för jag är inte intresserad av den här kärringen. Sissela Kyle, varm applåd!